Moberg med frisparken. Sema bröstar ner. Nordmark här ute. Ja, det gör han bra. Han kliver in mellan och så går han omkull och det är straffspark för Örebro. I den fjärde stopptidsminuten så blir det straff för gästerna. Efter att Daniel Nordmark klivit in mellan två helsingborgare och dragit som kull. Bojanic, eller förlåt, Pancic, Bojan Pancic. Stensäker på sin sak. Och det är Mårtensson som orsakar den här straffen. Förseelse börjar utanför, men visst håller ni honom även in över straffområdeslinjen. Och Crespo ska nu lägga straffen för Örebro. Matchen är redan vunnen. Frågan är om det blir 2-1 eller 3-1. Här kommer Crespo för ÖSK. Och här kommer 3-1-målet som avslutar den här matchen på Olympia. Det blir mål till slut för Crespo som ju slitit matchen lång. Och Helsingborg, de tappar 1-0 till 1-3. Och vilken tung hemmapremiär det här blev till slut. Det såg ju lovande ut i halvtid då man var i 1-0-ledning. Men Örebro har spelat upp sig rejält här i andra. Och de tillgästa.